första träningen med Kalmar FF. Jag kom till Fredriksskans. Det var mörkt och det var rätt smutsigt. Jag kom ihåg att vi hade styrketräning på förmiddagen. Och Henrik Rydström hade precis recenserat Håkan Hellström i Barometern. Och jag kommer ihåg att vi pratade om det. Och att jag kände mig hemma väldigt snabbt. Kalmar FF är för mig en förening som försöker att koppla ihop hela staden och göra någonting positivt tillsammans med staden. Hela känslan runt Kalmar FF är en stor kram för mig. Det är det som gör att man trivs så bra och det är det som har format mig även som person till stor del. Och jag är evigt tacksam för att Kalmar FF har gett mig den möjligheten. Min största upplevelse i den röda tröjan är SM-guldet 2008 tillsammans med mina två bröder. Från början till slut i året så var man nästan övertygad om att man skulle vinna det där SM-guldet. Och sen när vi börjar vinna i början av säsongen så känns det som att det här kommer vi att ta. Det är ett oerhört svårt beslut för mig att ta, att lägga skorna på hyllan efter säsongen. Det har vuxit fram, men givetvis beror mycket på att min kropp helt enkelt inte klarar av elitfotbollen längre. Ska man spela elitfotboll så måste man ha en kropp som klarar att prestera, och det gör inte min, tyvärr. Kalmar FF har funnits i 110 år. Kalmar FF kommer finnas i minst 110 år till. Med eller utan någon älm. Tillsammans kommer Kalmar FF och alla deras medlemmar och spelare göra ett fantastiskt jobb för att sprida glädje och fotbollskunskap i regionen. Kalmar FF och alla ni runt omkring, tack för allt. Men självklart ses vi nästa år igen. Fast på läktaren.